Vad är det för djurspår då? Ja. Där har träd pajat också. Oj, oj, oj. Man kanske är en vanlig gren. Grenla. Vad ska vi vara med spade till? Gräva en grop. Och då var isen tunn eller? Det kändes ju lite läskigt när Jonas sa det. Eller skämtade han bara som vanligt? Eller skämtade han bara som vanligt?